Hej, grundmatematik. Henrik tänker på några tal. 2 tal har produkten 0,6. Vilka? Produkt betyder multiplikation gånger. Till exempel om jag tar 2 gånger 0,3 så blir 0,6. Och om jag tar 3 gånger 0,2 blir också 0,6. Om jag tar 0,6 gånger 1 blir också 0,6. Så det finns massor med tal när jag multiplicerar blir 0,6. Och om jag inte vet så ta vilket tal som helst. Till exempel ta 4. Ta 4, gå till miniräknaren, ta det här talet, dela med 4 och se vad som händer. 0,6 hade vi. Delar vi med 4 så får vi 0,15. Betyder 0,15. Om jag multiplicerar med 4 får jag 0,6. Så 0,15 och 4 till exempel. Så ta vad som helst. Vilket tal som helst. Om man får använda miniräknaren, jag vet inte. Men man ser vad man har. Man har 0,6. Så hade man bara, inte 0, utan bara 6, då är lika med 2 gånger 3. Eller 6 gånger 1. Men här är 0, då tar vi en av dem 0, inte båda. Utan 2 gånger 0,3 eller 0,3 gånger 2. Så. Andra produkten också betyder också gånger mellan dem. Multiplikation 0,06. Då tar vi 0,2 också 0,3. Båda är 0, det blir enkelt. Eller vilket tal som helst. Till exempel ta 0,5 och ta 0,06 dela med det här. Då får jag det andra talet som om jag multiplicerar med 0,5 blir 0,6. Men för enkelhets skull tar vi 0,2 gånger 0,3. Så. C. 2 tal har summan. Summa betyder addition, betyder plus. Vad plus vad blir 0,5. Om jag tar 0,4 plus 0,1 då blir det 0,5. Så 0,4 plus 0,1 eller 0,3 plus 0,2. Precis som om jag hade 5. Då tar jag 3 plus 2. Så nu har jag inte 5, nu har jag 0, då blir det 0,5. Så 0,3 plus 0,2. Differensen av 2 tal är 0,8. Betyder jag har 2 tal. När jag subtraherar det ena från det andra blir 0,8. Så de måste vara lite större än 0,8. Till exempel 0,9 minus 0,1. Eftersom 9 minus 1 är ju 8. Så 0,8 blir det. Vad 10 till exempel. 10 plus 2 också blir 0,8. 11 till exempel. 11 minus 3. Så 11 betyder 1,1 minus 0,3. Så blir 0,8. Men enklast är 0,9 minus 0,1. Så 0,9 minus 0,1. Så kan man skriva.
Två tal har kvoten 5. Kvot betyder att jag dividerar två tal med varandra och får jag resultatet 5. Så jag går till multiplikationstabellen och jag vet till exempel att 5 gånger 4 blir 20. Betyder 20 delat med 4 är lika med 5. Så 20 delat med 4 funkar jättebra. 5 gånger 3 blir 15. Då tar jag 15 och delar med 3. Med 5. Med 3. Då blir det 5 igen. Så jag kan ta vad som helst från multiplikationstabellen. Det är ju 5. Det är ju enkelt. 5. Ta 30. Dela med 6 blir 5. Ta 35. Dela med 7 blir 5. Men vi bara skriver det här. 35 delar med 7. Vi skriver inte resultatet. Bara de här två tal. Ta 40. Dela med 8. Svara helt enkelt med korrekt uträkning utan några mellanslag. Två tal med produkten 15 till exempel, att man skriver 3 gånger 5 bara. Och 15 delar med 5. Så man skriver här till exempel 2 gånger 0,3. Här skriver man 0,2 gånger 0,3 till exempel. Så. Vilka tal tänker jag på? Jag tänker på ett tal. Multiplicerar jag det med 4. Så när jag säger tal, då skriver jag tal. Så jag skriver tal. Multiplicerar jag med 4 betyder gånger 4. Så. Addera produkten med 5. Sen plus 5. Får jag 69. Får jag 69. Får jag betyder lika med. Hela tiden. Jag måste översätta ord till symboler. 69 skriver jag här. För att veta vilka tal går jag baklänges så här. Så jag tar 69 här. Och vad gör jag med 69 så? Då tar jag ifrån. Jag gör tvärtom. Här har jag plus. Så gör jag minus 5. Och sen här har jag multiplikation. Gör jag dela med. Jag gör det motsatta räknasättet. Så 69 minus 5. Hur mycket? 64. 64 delar med. Jag gör steg för steg. Först gör jag 69 minus 5 så får jag 64. Sen tar jag 64 och delar med 4 eftersom här har jag multiplikation. Så jag gör det motsatta. Så 6 delar med 4, 1. 2 är kvar, 24 delar med 4. Så talet är 16 skriver jag här. Jag gör precis samma sak med andra också. Precis samma sak. Jag tänker på ett tal, då skriver jag tal. Dividerar jag med 15, då tar jag tal och delar med 15. Subtrahera kvoten med 5 betyder minus 5. Får jag betyder lika med 3. Och så går jag bara gör från. Så börjar jag med 3. Jag tar 3. Här är minus betyder addition. Det motsatta. Plus 5. Hur mycket? Då får jag 8. Sen här har jag delat med. Då gör jag tvärtom. Gånger 15. 8 gånger 15. 5 gånger 8. 40.
1 gånger 8, 8 och 4, 12. Så talet är 120. Och använder miniräknare och se om jag har gjort rätt. Så jag tar 120, delar jag med 15. Sen tar jag ifrån 5 och ser om det blir 3 eller inte. Så jag använder miniräknare. 120 delar med 15 lika med 8 minus 5 lika med 3. Ja, det stämmer. Det blev 3. Så. Samma sak med C. Jag tänker på ett tal, då skriver jag tal. Multiplicerar jag det med 8, betyder gånger 8. Subtraherar produkten med 15, betyder minus 15. Får jag, betyder lika med 17. Så börjar jag från här, från höger, så tar jag 17. Här minus 15 betyder plus 15. Lika med hur mycket? 17 och 15. 5 och 7, 12. 1 och 1, 2 och 3. Gånger 8 betyder dela med 8 här. Och så får jag 4. 4 gånger 8. Så talet är 4. Och så går jag med miniräknare. Jag tar 4 gånger 8 minus 15 och se om det blir 17 eller inte. Så man har ju miniräknare. Man kan ju sitta och leka hur mycket man vill. Ta vilka tal som helst och se kanske, ta 5 och sen säger du nej, 5 var för stor, så ta lite mindre. Ta 1 och sen 1, nej det var ju för liten 1, så för lite, så ta lite större tills man kommer fram till det. Så. Jag tänker på ett tal, då skriver jag tal. Dividerar jag med 2, adderar sen 27 hundradelar. 27 hundradelar betyder plus 0,27. Får jag 52 hundradelar. Får jag betyder lika med 0,52. Så börjar jag från höger igen. Jag tar 0,52 minus, eftersom jag har plus här, minus 0,27. Hur mycket blir? Så blir 12 minus 7, 5. 4 minus 7, 2 och 0. Och sen talet dela med 2 betyder gånger 2. Jag gör det motsatta. Och 0,25 gånger 2 är lika med 0,50. Så jag skriver 0,50 här. Hoppas att man sitter och övar mycket med sånt. Det är jätteroligt när man själv jobbar med sådana uppgifter och får ett svar. Även om det inte är rätt svar, men det är jättebra för jättebra övning. Och så kommer jag till det här. Använd talen som finns i cirkeln och svara på följande frågor. Beräkna den största kvoten av 2 tal i cirkeln. Största kvot får man om man tar största talet delar med det minsta talet. Och om man inte kan det, då kan man ta till exempel 8 och dela med 1. Sen tar man 8, delar med 2 och så tar man 8 och delar med 4. Och så får man kvot. 8 delar med 1, 8. 8 delar med 2, 4.
8 delat med 4, 2. Vilket är störst? Det här är störst eftersom jag tog det minsta i nämnaren och det största täljaren. Så gör man precis med samma princip. Man tittar på sina tal. Vilket är störst? 1 eller 2 eller 0,2 eller 4. 4 är störst. Då tar man 4. Och vilka är minst? 1, 2. Ja, det här är minst. Då tar jag 4 och delar med 2. Och se hur mycket resultatet blir. 4 delar med 0,2. Precis samma sak som 40 delar med 2. Och så blir resultatet 20. Är 20. Sen beräkna den minsta kvoten. Då tar jag den här gången minsta kvoten, det minsta talet och delar med största talet. Det minsta talet 0,2 delar jag med största talet. Så 0,2 delar jag med 4. Precis samma sak som man delar 2 med 40. Precis samma sak som man delar 1 med 20. Hur mycket när man delar 1 med 20? Man har miniräknare och skriver man svaret här. Eller så med miniräknaren tar man 0,2 och delar med 4 och så skriver man resultatet här. Så vilka tal ska du subtrahera? Man tittar på sina tal och ser man att här har man 4,65 och här har man 0,65. Så 65 är samma. Men istället för 4 blivit 0. Betyder det här talet måste vara 4. Bara 4. Eftersom 4 och 65. 4 är borta. Bara 65 är kvar. Så det här talet är A är 4. Här 0,36. Man 361. Och här resultatet är 36 och här är 0. Så om jag tittar här 0,361. Jag ser 3 är samma 3. 6 är samma 6. Bara 1 blivit 0. Betyder det här talet istället för B är 0,001. Eftersom det här 1 är borta. Betyder det här talet måste ha 1. Andra 3 är samma 3. Betyder här är 0 och här är 0. Då B är lika med 0,001. Sen tittar jag på andra. 3, 2 betyder här. Först tittar jag här. 6 betyder är 0 här. Det är inte ändring. 4 blivit 2 betyder här är 2. Eftersom 4 minus 2 blir 2. Komma. 3 blivit 2 betyder här är 1. Så talet C är lika med 1,20. 1,20. 1,20. 4. 0,001. Ordna kvoten i storleksordning. Börja med den minsta. Jag har samma tal. 7. Täljare 7, täljare 7, täljare 7, täljare 7. Och delar jag med olika. När man har samma täljare och delar med olika betyder att man det minsta
nämnaren, kvoten blir störst. Och största nämnaren, kvoten blir minst. Så minsta talet här efter när jag dividerar, så här blir minst. Så här, det här talet skriver jag här. Och efter 30, vad kommer efter 30? Det kommer 3. Så det här, eller det kommer 3,1. Sorry. 3,1 skriver jag här. Eller drar. Det står att dra och släpp. Sen efter det här på samma plats. Efter det kommer det här och den där är störst som kommer här. Så jag hoppas att det är lite förklaring och jag hoppas att du leker lite mer med matematiken, med miniräknaren, skriv dina tal och använd miniräknare och se vad händer när man dividerar sådana här. Vilka blir störst och vilka blir minst? Så det där, när man har ändå miniräknare borde man prova och se vad som händer. Och skriva ner resultaten och se vilka är minst. Börja med minsta. Betyder det minsta skriver man, drar man det minsta hit. Och sen största blir här. Ha det så bra.